Hej, jag heter Roger och det här är Polestar 3. Vi börjar med det som är bäst med den här bilen, alltså rumpan på bilen helt enkelt. Det som kanske inte är bäst med den här bilen är bagageutrymmet. Det är på knappt 500 liter. Nu pausar vi lite grann här, för det är nämligen så att Polestar försöker lura sig lite grann. På deras spelsida så står det att bagageutrymmet innehåller 484 liter. Men det är inklusive det utrymme som finns under golvet i bagageutrymmet. Och det är ganska stort på den här bilen. Och det är bra att det är stort att man får plats med mycket saker där nere. Men det gör också att om det är inkluderat i liksom det riktiga bagageutrymmet så det försvinner ganska många liter där. Så det riktiga bagageutrymmet är på 394 liter. Alltså det som du använder när du ska handla och få plats med barnvagnar och så. Och det är ganska mycket mindre, nästan 500. Jag tror att det är liksom helt okej för rätt många. Men, så det är ganska mycket här, men det är ju det är väldigt lågt och ganska sluttande så här. Så att, en hund eller två går de faktiskt inte in i den här bilen. Eller kanske. Liten barnvagn. Okej, du har liksom lite space här under också. Men helt okej bagageutrymme. Men vi börjar med det som är lite trevligare. Det är ju faktiskt rumpan på den här bilen som jag tycker är riktigt snygg. Den här ljusrampen sa Thomas som är vd för Polestar att den är inspirerad av en stjärnas födelse. At Polestar we always strive for a clear and powerful story. Not more nor less. Imagine the birth of a star. One powerful pulse that is followed by a trail of light. This was the inspiration for our welcome signature that sequentially activates the 168 LEDs in the rear lamp when you approach Polestar 3. Och det var väl lite väl klyschigt kanske. Det är en ljusramp. Den är ganska snygg. Bilen är liksom ganska fet här bak men också ganska låg som ni ser. Den här bilen är bara 1,61 hög, vilket är lägre än en XC60. Så det är en SUV. Polestar är väldigt, väldigt, väldigt noggranna med att det är en SUV. Men den är väldigt, väldigt mycket mindre än en XC90 till exempel som är 1,78. Den här är helt el såklart. Den har ett jättestort batteri här under på 111 kilowattimmar. Och liksom större är inte alltid bättre tycker jag. För att du ska ju ladda det där och det kostar faktiskt pengar. Och den kommer 61 mil i den vanliga versionen, 56 eller 55 tror jag i performance-versionen. Och den är inte riktigt snål, den är ju tung den här. Och ändå liksom inte så stor. Ja, men som ni märkte, det finns liksom inte jättemycket plats där bak. Och det finns plats för 5 personer. Så att det är en 7-sits SUV som är liksom vräkig på det sättet. 2 versioner kommer alltså. Basversionen 970 000 och det här är performance-versionen. Får man lite fetare bromsar och man får lite gulligare så här gulddetaljer. Men gulddetaljer på insidan. Och vi tar och hoppar in. Här i baksätet sitter man ganska så här faktiskt avslappnat. Om det hade varit en lite lyxig bil så hade jag kanske tänkt att det är lite skönt så här, att slippa bakåtlutat för att det är lite lyxigt. Den här tänker jag nog att det är lite så här, att man vill att det ska vara lite sportig feeling bak. Och det lyckas man faktiskt med. Benutrymmet är ju fantastiskt. Man skulle kunna faktiskt ta några centimeter här och använda där bagageutrymmet. Men jag tror att den här bilen är ganska mycket gjord för Kina och där vill man att det ska vara mycket så här. Och det vill nog vi här också. Det är ju väldigt härligt med massa bagageutrymme. Eller bara bagageutrymme är väldigt härligt. Men benutrymme är mer prioriterat nu för tiden. Här framme är det ju avskalat. Man har hämtat väldigt mycket inspiration från en viss Tesla-bil. Och man har ju för sig 2 skärmar. Men det finns inte så mycket mer här än de här 2 skärmarna. Här rullar Google Automotive. CarPlay kommer senare. Om det blir CarPlay här och här, det kunde man inte riktigt ge svar på. Men här har vi alltså en skärm här framme, vilket jag tycker är härligt. Här ser man hur snabbt man kör, hur mycket batteri som är kvar och man ser Google Maps och sådär. Den här har blivit större, hon säger att den också är väldigt mycket snabbare. Och här finns också alla knappar. Här finns då knappen för gloveboxen, one pedal inställningar och allt sånt som finns här. Även varningsblinksen. Den finns dock här uppe också, för den rent legal så måste du ha den där knappen. Så här finns det lite
SOS-knappar och sånt. Det här är enda fysiska knapparna som finns. Knappar är ju härligt, så det är lite synd att man faktiskt har tagit bort de här. Jag skulle vilja haft lite snygga knappar här. De har ett reglage här för att styra media som man kan snöra på och blippa framåt också och trycka neråt. Helt okej, tycker jag. Den här laddgrejen här har ingen skarv här, vilket gör att nu lägger telefonen här och brakar på fullt så kommer telefonen flyga bort. Den är inte heller så snygg. Men generellt sett tycker jag att det är jävligt trevligt här. Här under finns det 2 USB-portar och lite förvaring. Det finns mycket space här under. Inredningen är snygg men inte så spännande, om man säger så. Ratten är ny men känns fortfarande väldigt mycket Volvo, vilket är lite tråkigt. Den här skulle gärna fått så liksom en rejäl design. Känns som airbag-boxen är lite mindre, men liksom, jag skulle vilja haft en ny ratt. Det finns inga ikoner på den här nu, men det känns som att det kommer att vara tryckknappssaker här. Det är bra. De här är nya. Här sitter också växelväljare, så att vill man lägga i backen och så får man göra det här. Men formen för de här är också nya. Sen finns det lite mugghållare och sånt där. Det är alltså väldigt avskalat. Just det. Här finns det en Bowery Wilkinson liten högtalare som är frän, som vi känner igen sedan tidigare. Det är avskalat på gott och ont. En detalj här. Här styr man vindrutorna. Och det finns bara en. Så man får trycka på den här för att växla mellan fram- och bakvindrutan. Där den funkar. Som ID3 och ID4 kör. Det här är någonting som man måste vänja sig vid. Men om man vant sig vid det så är det här med 4 stycken skitdåligt. Så ett bra val faktiskt. Nu kollar vi på utsidan. Så. Här finns det en frunk som är på 30 någonting liter, 32 eller 34. Man får plats med laddkablarna där. Trevligt med lock på, för att det blir blött här och då är det trevligt att ha ett lock här. Så det tycker vi om. Det här är klart man skulle vilja ha mer, men det räcker för laddkablarna. Här har vi en rolig detalj. Den är ganska platt i fronten den här. Så att för att få luften att liksom smeka bilen lite bättre så har man gjort en framvinge här. Så här är det liksom, ja, här är det liksom utrymme. Så att luften ska komma upp här och svorsa in här för att gå bättre bak. Annars är den ganska platt. Här framme är det också en rolig detalj som de kallar för Smart Zone. Alltså alla bilar måste ju ha massa smarta saker. Liksom kameror och sånt här. Och här finns det också värme. Så att den här delen håller sig varm, vilket gör att den syns eller liksom inte blir igensnöad på mitten. Men istället för att gömma det så har man kallat det för Smart Zone och gjort det till en grej. Och det är faktiskt ganska clever. Annars så är det ju här en Volvo. Alltså fronten är ju väldigt mycket Volvo. Om man kollar på precepten, alltså den ska bli Polestar 5 och Polestar 6, så är de här 2 delarna väldigt mycket mer isärflyttade. Så det är liksom ett riktigt mellanrum här. Här är det bara en stripe. Jag pratade med Maximilian som har designat den här och han sa att det här är inte någonting som man har gjort för att liksom spara lite pengar i produktionsbilen utan andra konceptbilar, utan den här har helt enkelt liksom kommit först att man gjorde den här och sen så de senare har man flyttat isär dem. Det är snyggare när den är isärflyttat, framförallt till det mer Polestar, för att det här ser ju faktiskt ut som en XC60 typ. Och om vi liksom kollar här på sidan så, men den är SUV. Den har ganska mycket markfrigång. Den har luftfjädring som standard så du kan höja och sänka den. Och du kan köra den i lite skogen. Men den är ju en kombi. Alltså storleken så är det ju en kombi. Det här är ingen SUV. Jag brukar mäta att en SUV ska liksom vara lite jobbigt att tvätta på taket. Och det är inga problem. Så till alla i Sverige. Här är en kombi. Jo, en detalj här framme. Lyserna skulle jag om det. Den här konstiga är lite lathet. För att i USA så måste man ha en blinkers. Nej, en reflex här på sidan. Så att i USA kommer den här vara orange. Och då har man bara låtit den här vara i Sverige. Det ser helt okej ut. Fortsättning från vinden som kommer där, luften som kommer där framme på. Det är samma sak här. Att i den här spoilern eller vingen här bak flunkar ner här. Vilket är lite synd. För på den här annars vackra rumpan
så har vi en skitful vindrutetorkare. Den hade gärna fått suttit här uppe istället och gått neråt fort. Den här, förlåt, den här kommer inte bli ansi den här. Den är horribel. Annars tycker jag att den här är bra. Prislappen för den här är 970 000. Det är mycket pengar, men det här är den fullutrustade, fullsmetade versionen med allt, luftfjädring och hej och hå. Performance-versionen kostar 70 000 till, vilket, ja, då kommer man strax under miljoner, men den har då allt. Utom en grej som kommer i ett paket. Beställer du idag, då får du den här slutet av nästa år. I vår kommer man kunna beställa den här med en LiDAR. Och då kommer du få den ett år senare till. Och då kommer det sitta en LiDAR här uppe. Vilket gör att den kommer bli helt självkörande. När de får styr på mjukvaran och hej och. Men hårdvaran för det kommer om ett år. Och det paketet kostar lite till. Men runt miljonen för fullsmetad. Sen någon gång så kommer det troligtvis en version som är lite billigare också. Men inte tidigare än 2025 tror jag. Det här är Polestar 3. Jag är sådär imponerad. Jag vet inte riktigt var den här bilen försöker vara någonstans och vem den är för. Jag tror inte svensken är liksom target-målgruppen på den här. Jag tror att amerikanare och kineser är liksom målgruppen för den här. Så att det är vi som är så svenskar och jag som vill att det ska vara en kombi. Har lite svårt att tänka liksom in vart fan jag ska placera den här. Och inredningen och sådär är helt okej, lyxig. Alltså det är premium, men ja. Det här var en första titt på Polestar 3. Tack så mycket för att ni kollade och tryck på en like och ja, ni vet vad ni ska göra. Hej då!